alltså musiken i P3 med Metallica från festivalen Stockholm Fields som fortsätter efter Ekonheten. Välkommen till en sommar med P3. Förstå P3 med Linnea Henriksson. Massor av poddar. Vi bara två exempel på vad du får här i P3. Nu blir det Ekonheter. Klockan är 8, nyheter från Ekot. I USA har nationalgardet kallats in efter oroligheterna i Ferguson utanför St. Louis, där polisen sköt en 18-åring till döds för en vecka sedan. Och FN-chefen Ban Ki-moon uppmanade idag amerikanska myndigheter. Stopping me.